Tjena Marcus Nyman och välkomna till en liten udda video idag. Jag har tänkt väldigt länge att göra en setup-video för er, så ni kan se exakt vad som ligger bakom kulisserna här hemma hos mig. Men jag är väldigt, väldigt så här, inte gillar att städa, så det brukar vara ganska stökigt hemma hos mig helt enkelt. Så jag brukar inte vilja göra en setup-video på grund av att det är stökigt. Och om jag ska göra en setup-video så måste jag städa. Men då kom ett litet problem där jag skulle vara med i Stromens setup-show. Då var jag tvungen att städa ändå. Så då tänkte jag att varför inte ta det här ögonblicket nu när det faktiskt är städat och gå igenom hela jävla setupen. Nu är det dags för er att se min setup. Så den är just nu. Den kommer förbättras i framtiden. Den kommer bli större säkert i framtiden. Och den ändras hela tiden. Så den här setupen som jag har just nu, ni kommer säkert knappt känna igen den från de förra setup-videosen jag gjort, på grund av så mycket har ändrats. Nu ska vi börja i alla fall. Jag har med mig en liten kamera här borta. Den här lilla kameran är vad ni kommer se ifrån. Och från den här kameran så är det där ni är just nu. Så jag kommer ta och länka alla grejer så mycket jag kan i alla fall i beskrivningen, ifall ni vill köpa sakerna jag använder. Men jag kan också säga direkt att ni behöver inte någonting av det här för att hålla på med YouTube. Det här är inte så här liksom, det här måste ni ha för att hålla på med YouTube. Absolut inte. Det här är verkligen så överdrivet det kan bli, bara för att jag är väldigt intresserad av att automatisera saker. Och jag är jag blev intresserad av ljud till exempel för typ 5 år sedan när jag köpte den där micken där borta. Och sen jag köpte den här micken så har jag blivit väldigt intresserad av ljud. Ni kanske inte kan tro det än idag, men jag köpte faktiskt den micken där borta innan jag kunde någonting om ljud. Så jag bara kopplar den rakt in i datorn. Alltså inte ens, inget ljudkort eller någonting. XLR-kabel till en adapter av en 3,5 mm rakt in i datorn. Tror det eller ej, det faktiskt fungerade typ. De första Payday-videorna var inspelade på det sättet. Det var väldigt lågt ljud, så jag var tvungen att höja upp det så far, så jag kör brusreducering och sen kompressor och allting på det via datorn senare, så det var jävligt jobbigt, men det fungerade typ. Väldigt orekommenderat. Okej, så först kan ni få se hur setupen ser ut. Så här kan ni se setupen. Så exakt så här ser den ut. Jag har en dator här, en dator i mitten och min main dator i hörnet. Jag har en hylla över där det bara, i början så är det bara grafikkort, så det ser typ bra ut i början. Och sen bara, nej, vad fan händer det här? Nej, fan alltså. Så det har bara blivit mer och mer skräp där uppe av någon anledning. Jag tror ni kanske någonstans där bak kanske kan se min silver play button. Men ja, det är väldigt synd att den ligger bakom massa skräp som jag har fått efteråt. Den här datorn brukar Matilda använda. Och Danne när vi spelar Roblox. Ni kanske inte visste det, men när vi spelar Roblox så spelar vi in. Jag sitter här och han sitter här. Så har det varit nästan till varenda Roblox-avsnitt. Så där kan ni höra jämförelse av att ha en mikrofon nära en annan mikrofon och ändå spela in i samma rum. För det har varit ett ganska stort problem för mig de senaste gångerna. Eller inte de senaste gångerna, men förr i tiden. Så jag har köpt in massa olika mikrofoner. Här har vi till exempel en Samsung C02. De här verkar fungera ganska bra. Det är de ni hör ifall ni hör mer än 3 pers i livestreamen och alla sitter i samma rum. Här har vi en fjärde mikrofon. Så det blir liksom, den mikrofonen är första, den mikrofonen är andra, den är tredje och den är fjärde, är så jag har suttit upp det i mixerbordet som ligger där emellan. Så helt enkelt, är vi 4 i det här stället, då brukar vi ta och koppla in en av de här skärmarna till en laptop istället. Och så har vi en av skärmarna till datorn under. Och till alla de här datorerna vid sidan om här så har vi ett litet, inte ljudkort, men det är bara en passiv mixer. Som har liksom ljudnivån för mikrofonerna så att folk kan höra sig själva i headseten. Och höra alla andra. Och en för datorn också, så att de kan höra sitt egna spelljud. De här mixrarna dock är väldigt dåliga. Jag funderar på att byta ut dem. Riktigt dåliga mixrar. De glappar och håller på sig. Så då kanske ni tänker, vad är det som kör alla de här mikrofonerna? Är det ett mixerbord eller? Och ja, ni har rätt. Det här är det mixerbordet jag kör på just nu. Det är en Behringer X32 rack. Den håller i allting i princip. Så om vi kollar på skärmen här så kan ni se gate equalizer, kompressor och dynamics. Och dynamics och kompressor är i princip samma sak. Går vi in på dynamics grejen här så kommer vi hitta kompressor. Sen har vi equalizer här och vi har gate.
vilket båda inte är igång just nu, vilket är gött, slipper du använda dem så är det asbra. Och den här mixen håller i allting, den har 32 inputs och tror det är 16 outputs. Så den outputar till flera olika saker, varav en sak den outputar till är den här grejen. Det är den jag spelar in alla videos med. Så ni kan se mig från den här kameran. Hej. Och den spelas in just nu med en Shogun Studio. Den här prylen var nästan mitt livsmål att skaffa i typ 3 år eller någonting. Det känns jävligt gött att ha den nu. Så det som händer här i princip är att vi har kamera i ena och vi har spelet i andra, helt enkelt. Jag kan starta och stoppa här, den spelar in på SSD-diskar som ligger här under. Så det är 2 stycken 500 GB SSD-diskar här under. Och jag har 2 till här uppe ifall jag behöver extra utrymme. För jag kan spela in 5 timmar på en hårddisk. Det är 3 timmar kvar på den här hårddisken till exempel. Jag döpt den till spelet och den här har jag döpt till kamera. Så sen när jag väl lägger in det i datorn så är det extra lätt att synka och så vidare. Vi kan också se ljudet här när jag klickar in på den här. Så kan vi se att min mikrofon är den som hörs just nu, men jag har inte mikrofonen nära munnen så det låter inte just nu. Men där är mikrofonen i alla fall. Här är spelljudet. Och på andra här så har jag också gjort så att man ser mikrofon, så att jag kan synka de 2 ljudnivåerna i Premiere sen och få ihop det här perfekt. Och om ni undrar varför eller på vilket sätt det här är bättre än att bara spela in med typ Fraps eller OBS eller någonting, största anledningen är på grund av att den spelar in i ProRes, vilket vi kan se här uppe. Där kan vi se att det står ProRes. Och det är en codex som är grafikaccelererad. Så att i Premiere så laggar det ingenting, även om jag redigerar 4K 60 bilder per sekund. Ja, den klarar inte av 60 bilder per sekund. Så 4K 30 bilder per sekund laggar ingenting överhuvudtaget i Premiere. Och jag kör ett 1080-kort, inte ett 1080 till. Så den här är den som spelar in alla videos i princip, och kamera här och allting. Och här uppe har ni kameran som är min webcam i princip. Det går en HDMI ut från den och direkt in i Shogunen. Men den här kan ha olika linser, så jag kan koppla ur av den här linsen om jag skulle vilja. Och jag kan byta ut den till antingen den här linsen eller den här linsen. Här har vi till exempel min kamera som jag spelar in alla videos i soffan med. Så spelkvällsvideos, allting sånt där, spelas in med en Lumix GH4, ser ut på det här sättet. Använder exakt samma linser som den kameran använder, så jag kan använda exakt likadan lins, vilket är hur gött som helst. Det är inte bara det, utan jag har också köpt en sekundär kamera. Och det är faktiskt bara den lilla, lilla delen där bak som är själva kameran. Den har en sensor som är en quarter inch sensor. Så att den här har samma sensor, den här har samma sensor och den där har samma sensor. Så det är jävligt gött att bara kunna skifta lins hur som helst på alla de här. Sen kanske ni märkte att det fanns en liten kontroll här i hörnet. Det är på grund av ljuset, så jag kan ändra ljuset här inne. Så kan ni se lamporna här uppe ändras. Och det finns en knapp som gör det till i princip studioläge. Här är studioläge. Så ni ser att studioläge, eller ja, det är inte studioläge, det står studera läge egentligen. Men jag kallar det för studioläge bara på grund av att de här lamporna är flicker free när de är helt tända. Vilket gör att ni inte ser någon blinkande artefakter i princip. Men om jag sätter den på till exempel det här läget så kommer ni se att det börjar blinka. Och det här är inte bra, så det här är inte flicker free. Och drar vi ner det ännu mer så, ja, där verkar den synka upp igen. Men den här ljusaste här brukar jag ha när jag spelar in, bara på grund av att det inte blinkar någonting i någon kamera här i princip. Sen kanske ni har märkt också att vi har en lampa här framför. Det här är bara en LED. Jag skrev i beskrivningen vad alla saker heter, så det här är i princip bara en LED. Den går att dra upp mycket högre än så här. Den går att, jävlar vad ljus det går att ha den här. Min kamera klarar inte ens av det liksom, så just det. Nej, den går att få riktigt jävla ljus. Efter det så har vi mitt headset här, självklart. Och det här rekommenderar jag inte någon. Jag tycker det här headsetet är väldigt dåligt. Det är ett trådlöst headset. Mikrofonen var skit när jag köpte den, så jag tog och installerade ett eget 3,5 mm uttag. Och la in en GoPro-mic där istället, så att den mikrofonen blir lite bättre. Men den är fortfarande ganska skit och för att den micken inte heller är jättebra. Det är trådlöst, så jag kan ta loss det. Men jag rekommenderar inte till någon, alltså det räcker ingenstans. Jag kan inte gå och göra en macka ens i köket som bara ligger liksom 7 meter härifrån. Så jag rekommenderar inte detta till någon. Sen har vi skärmar.
Vi har tre skärmar här, jag brukar ha fyra, jag brukar ha en till här. Ni kanske säger att det fattas liksom en. Anledningen till varför jag inte har en skärm där längre är bara på grund av att den skärmen som satt där åkte till VR-datorn istället. Jag har en VR-setup i vardagsrummet som jag inte kan visa just nu. Men här har jag mina tre skärmar och det är två BenQ-skärmar och en Asus-skärm. Vill ni veta exakt vilka det är så är det bara att kolla beskrivningen igen. Sen har vi nästa rack-grej här. Det här är lite intressant. För att här har vi för det första en Power Surge, en Power Surge till. Jag vet inte riktigt vad man kallar dem här. Jag kallar dem för Power Surge bara på grund av att jag tror de är där på grund av att de... om det kommer en power surge, det vill säga en hård styrka av ström i eluttaget av någon anledning, så ska de här hjälpa till med det. Och man kan också se hur många volt det är i eluttaget just nu och ja, ampere. Och den ena här kan jag stänga av för att stänga av själva den. Och den andra här stänger av allt, så den stänger av skärmarna och allting. Så jag behöver inte starta varje skärm för sig. Jag bara tar och klickar på den knappen och så stängs allting av sig själv i princip. Och emellan här har jag byggt ett rackställ. Ni som har kollat på Marcus Teknikhörna har, eller Marcus Mech heter den till och med. Ni vet när den här byggdes. Det är några USB-portar och grejer på. Inget av det här är faktiskt inkopplat än för att jag bytte helt design när jag köpte den här istället. För jag tänkte ha att min Ninja Assassin, det vill säga en sån skärm fast extern, hade jag innan. Den skulle gå in de här uttagen här. Men nu när jag fick rackstället på den så blev det värsta cleant ändå. Sen har vi knappar som inte leder någonstans heller. De kan gå och koppla in till vad som helst. Men den här däremot, de här två gör saker. Och det de gör är att de tar och byter fokus på kameran. Så om ni kollar mig i den andra kameran nu och drar en sån här. Åh, nu försvann jag. Åh, nu ser jag igen. Åh, nu försvann jag igen. Och den andra här, den ändrar aperture, så den bara... Man hör till och med det här fina klicket i kameran, så hör på den här fina. Så de här två är inprogrammerade till en, eller inkopplade till en Arduino som ni kanske kan se där emellan. Det är den som lyser där i alla fall. Det är en Arduino som allt det här är inkopplat till. Och sen är det inkopplat till kameran. Och så har jag skrivit ett litet skript som gör att de här kontrollerar de där två olika grejerna. Bredvid det så har vi Nintendo 64 och Super Nintendo och PlayStation 4 och handkontroller. Det här är inte inkopplat alls. Jag tror PlayStation är inkopplad, men den och den är inte inkopplad alls. Efter jag städade så la jag det bara så jag hade viljat ha det. Så att, men någon gång så får jag ta och börja speedrunna Super Mario 64 igen. Okej, så det var i princip hela main setupen. Här nere så har vi datorn. Och ni kan också se att jag har två stycken hardware base där ovanför. Och ni kan också se att jag har tusentals kablar under. Jag är faktiskt inte en sån som bryr mig om kablar överhuvudtaget. Jag tycker inte det ser bra ut med kablar. Men jag tycker det ser gött ut när man ser kablar. För då känns det som saker händer. Och kablar går överallt. Alltså typ från den så går miljarder kablar hit bort. Från dem så går miljarder kablar hit bort. Vissa går till den, vissa går till den. Vissa går till liksom allt möjligt här. Så jag kan inte ha liksom en strip till allting. Det är lite som det här typ. Jag kan ha en strip här, men det kommer inte hjälpa någonting för de andra kablarna. Det är precis så det är där bak. Så jag hade inte kunnat ha alls, alltså mycket så här snyggare kabeldragning. Jag hade kunnat trycka upp allting under bordet, men det är princip det jag har försökt. Och det gick inte så jävla bra. Och en sak jag kan nämna är att jag har en NAS här nere. Och det här är den som håller i alla videos. Alla videos ligger på den. Den har fem stycken hårddiskar i sig. Som ligger på 3 terabyte var. Och sen är det en hårddisk som är redundancy i RAID. Och just nu på skärmen så kan ni se mina datorspecs. Kan de inte helt utan till, så det är därför jag visar mig. Och sist men inte minst så kanske vi också borde ta och visa mikrofonen. Det här är mikrofonen jag använder. Det här är en Electrovoice RE230, är jag ganska säker på den heter. Armen jag använder är en Rode-arm och det kommer stå i beskrivningen vilken arm det är. Och jag kan också säga att alla andra armar här är likadana. Och den här borta är en Electrovoice RE20. Så den här är den dyra versionen och det här är broadcaster mix. Så att det här,
Den här kanske ni ser ibland på vissa radiostationer, för att den är väldigt känd i radiostationer. Och jag har sett den många gånger när det har varit så här bilder inne i radiostationen. Det är ganska kul att se ändå. Och sen har vi också en studiolampa här ifall personen som sitter här ska antingen streama eller ha facecam typ. Och stolarna är att här borta har vi en DX Racer, och här borta så har vi en Inet-stol, en Tower-stol från AK Racing. Och jag har också en green screen här bak som jag inte gillar så jävla mycket. Jag borde skaffa en green screen som inte är så här rundad, bara ha över hela väggen istället så att det blir finare. Det här ser inte jättebra ut i den här vyn. Jag vill att den ska täcka den vyn, inte bara gå en liten bit på den. Ni kanske också undrar vad fan det är jag har under min skärm här. Den här grejen, det här är en sån eye tracking grej. Jag har inte kört jättemycket med den. Den är ganska cool, den trackar ögonen så du kan spela spel med ögonen. Jag fick den faktiskt av Toby som har gjort den. Och jag har inte använt den så mycket, men jag funderar på att nästan börja använda den på typ streams. För man kan göra en sån här overlay där man kan se vart personen kollar någonstans på skärmen. Och det hade varit kul att se vart jag, alltså hur ni hade reagerat till att ifall ni kunde se exakt vart jag kollade på skärmen. Kunde ni se ifall jag missade någonting och så här grejer. Det är ganska kul då. Okej, jag vet inte om jag har missat någonting nu. Och whoopsie, jag glömde visst tangentbord, mus och stream deck så jag har här. Så musen kommer ni kunna se på skärmen just nu. Tangentbordet kommer ni kunna se på skärmen just nu. Och stream deck har jag också här i hörnet där jag har gjort mina egna såna här grejer. Så vi har till exempel rec här som är för den där skärmen. Så om jag klickar på rec här så kommer den börja recorda på den displayen, vilket är hur bra som helst. Klickar på rec 2 här så kommer den börja recorda på den andra skärmen. Och stoppa på den första tydligen, så nu kör den båda. Och sen är det stänga av första och stänga av andra. De buggar lite grann så jag brukar inte använda jättemycket. Det är typ bara när jag spelar in online och snittar jag behöver snabbt recorda, då är det bara klicka på den snabbt. Och så stänga av med den här. Jag använder streamdecket till mycket mer än bara det. Jag har till exempel Premiere-knappar. Jag har också mappar till allting så jag snabbt kan dra upp en mapp på datorn till exempel. Där ploppar den upp. Jag bara, där vill jag ha den mappen, den mappen. Och sen har jag också OBS här som jag har massa grejer i. Så att jag använder streamdecken ganska rejält. Jag funderar till och med på att skaffa en till streamdeck. Bara på grund av att Stream Deck har uppdaterat sin programvara. Så du kan ha två stycken samtidigt med olika grejer på. Och då hade jag kunnat ha en för ljudklipp. Så jag hade en annan grunka för förra tiden. Och en för allting annat i princip. Ja, det där var i alla fall min setup-video. Jag hoppas den dög. Jag tänkte göra en såhär värsta grym setup-video. Bara visa allting i såhär ascool cinematic och grejer. Men jag tror tyvärr aldrig det hade riktigt blivit av. För att jag har ju redan hållit det borta så länge. Så jag hoppas detta fick duga. Och om ni gillar det så tumma gärna upp det. Och om ni vet några förbättringar på setupen, skriv gärna i kommentarerna. Jag är alltid öppen för nya idéer. Min vision är att jag ska kunna sätta mig vid datorn. En knapp att starta allting. Och en knapp för att spela in och allting ska vara rätt. Det är ju liksom visionen. Jag har inte riktigt kommit till det än. Just nu, om ni vill veta, så är det först klicka igång datorn, nästa klicka igång alla skärmar och allting i en knapp, och sen klicka en till knapp för att starta igång inspelningsgrejerna, sen klicka igång inspelningsgrejerna för att den startar inte igång tillsammans med den, du måste klicka på den efter den har fått ström, och sen är det klicka på två knappar för att spela in facecam och spelet. Så att det är fortfarande ganska många knappar iväg. Men det är mycket mindre än vad det var innan att behöva testa ljudet och grejer. För du behöver knappt göra längre. Så det känns jävligt gött fortfarande. I alla fall, tack så himla mycket för att ni kollade på den här videon. Tumma gärna upp den om ni gillar den. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så himla bra. Hej då.